Lars Magnar Enoksen, du en ekte viking. Du forfatter, du klimabryter, du kjent over hele Skandinavia. Og vi her for å snakke om den spektakulære fasen i norsk og skandinavisk historie, som var vikingetiden, fra rundt 750 til 1100. Og i denne fasen så var vi fryktløse nordmenn. Vi var en fryktløsk folkeslag som ikke var redd for å reise over de syv hav. Vi vandret helt fra langt inn i Asia og helt til Amerika. Og det var en fase i historien som helt unik. Men denne fasen hadde en bestemt religion. Og det den norrøne, hedenske troen. Akkurat, og vi skal snakke med deg i dag om det. Og kan du fortelle oss litt om den hedenske religionen? På vikingtiden så hadde man jo religionsfrihet. Altså, så at hva man faktisk hadde for religion, om man trodde på større guder, eller om man trodde på hellige trær eller steiner. Steiner var mye hellige. Eller månen eller solen. Det var opp til hver ens ensak. Men de største gudene er de vi har ukedagene ifra. Altså så som typ tirsdag det var Tyr, og onsdag var Oden, torsdag var Tor, fredag var Frigga. Og sen kom de andre dagene, så var det jo lørdag. Lørdag er jo faktisk da man vaskade seg, man var faktisk mye renste på vikingtiden, men man vaskade klærne. Det var lørdagen. Og sen er det jo søndag, sunnedag, altså solens dag, og måndag, månedager, månens dag. Det der kampen mellom det gode og onde, det er et modern konsept. Altså. Så her trodde man ikke før. Det er faktisk et kristet konsept. Altså. Så kampen mellom, man bruker si som kampen mellom gode og onde, det er et urgammelt konsept. Det er det ikke. Altså, her i Norden så tenkte man, gudene kunne være gode, men kunne være onde også. Og de jättarna, jottarna, de kunne være gode og onde også. Det bryr seg på i hvilket forholdende ställning man var. Altså, så i det der, om vi går tilbake til de indoeuropeiske religionerna, så finner man jo jättemycket likhet om tempel med de indiska. Det finns åsgudar, alltså tordengudar och krigsgudar. Det finns ju i de flesta religioner. Det som är ju kanske mer unikt med Norden, här har vi ju skidåkningsgudar och gudinnor. Det kanske man inte hade i Indien. Liksom. Så att vi har våra specifika gudar som är förknippat med naturen och klimatet. Vad slags moralska skillelinjer hade det? Vad var rätt och vad var galt? Ja, om vi är inne på vikingtiden, nu är vi på 700-800-talet alltså. Och om man ser på hur den övriga omvärlden såg på Norden, Så det som Norden var känt på, det var att man hade så rättvisa lagar. Till exempel det som kallas för Nestorskrönikan, det är då när Ryssland beskriver sitt grundläggande. Och då är det en delegation på 800-talet som åker till Norden och ber om att om det kan komma någon hövding och härska över dem. De kallar ju norrborna för ruser. Alltså, som sen Ryssland får sitt namn från. Och det de säger i den Nestorskrönikan skrevs ner på 1100-talet, men beskriver då på 800-talet. Och då säger man, ni i Norden, ni har ju så rättvisa lagar. Kan ni komma med era lagar så vi kan få dem också? Och det är samma sak som sker också i England. Danelagen, alltså engelsmännen kallar ju, eller anglosaxerna kallar ju nordborna för daner. Och Frankrike kallar de för normander. Alltså det är olika namn. Men det är nordiska vikingar. Och det är samma sak. Då införs nordisk lag i Storbritannien. För att nordisk lag är mycket rättvisare. Mycket mer jämlik. Och, så man hade väldigt just med lagar och moral. Det är hur man skulle uppföra sig. Till exempel som antydde innan, alltså det där med religion, det var ju en sak, men inte moralen, alltså hur du uppför dig. Till exempel om vi har en fest, liksom, då är det lurt att vi lägger under våra vapen, så vi inte, det ansågs som dålig stil om vi slog ihjäl varandra under en fest. Alltså. Man fick vänta till man kom hem, sen kunde man ligga på lur och slå ihjäl dem. Men då blev det
då fick man betala mansbot eller så utkrävde man blodshämnd. Så man hade väldigt bestämda regler, men framförallt så tränar man ju sina kroppar och det gjorde man inte i lika stor utsträckning i övriga Europa. Alltså. Och kvinnorna hade ju en väldigt fri position, vad jag förstår. Ja, kvinnorna hade en väldigt fri position. Alltså kvinnors rätt var även i arvsrätt. De äldsta vi har i Norge, alltså med från runstenar, från 300-talet. Den äldsta arvsdokument vi har skrivit med runor, det är tre kvinnor som ärver sin far, eller en man. Så att just med arvsdokument... Så att kvinnor hade också lika stor arvsrätt. Och de slåss? Alltså, detta de slåss, var ju ja. De man själv med. Alltså, ja, precis, så att, alltså, om du slåss i verkligheten så kallas för skölme. Uh-huh. Och i mytologin så var du en valkyria. Och det finns belagt både i myterna, i arkeologiska fynd, för man har hittat kvinnogravar med svärd. För till exempel en yxa kan ju vara ett hantverkssak, men svärd var bara ett verktyg du använde i krig. Alltså. På 800-talet så fanns det norsk kvinnlig hövding som ledde ett av vikingatågen till Irland som fick belagt i irska krönikor. Så noe av de sterke kvinnene, altså, det hadde man helt fra den tiden, og vektlegging av sterke individualistiske kvinner som deltok i kamp, og som var frie, og egentlig med tingene som kom etter hvert, gulating, frostating, så fikk man på en måte en grunnleggende demokratisk... For liksom, vikingatiden, det var jo en bondekultur. Altså, de fleste var jo bønder, så til eksempel man sådde ju då på våren och sen drog man ut på vikingatökt och sen kom man ju tillbaka så skördade man, så höstade man. Så att man la in det var förknippat med en bondekultur. Och till exempel om då männen var ute och härjade, alltså för det var mest män, givetvis kvinnor också, men då var det ju kvinnorna som skötte bondgårdarna och man hade ju då trällar. Nu kallar vi ju det att man arbetar för lön. Liksom. Men förr man hade ett trällesystem som man kunde arbeta. Också. Ja, för det var ett samfund som var delt upp i träller. Ja. Karler och jarler. Alltså träll. Ja, det är Rikstula, den myten. Det är hur Heimdall kommer till olika hus och faktiskt lägger sig mellan mannen och kvinnan i huset. Och så efter 9 månader så blir det ett barn. Alltså. Och då kommer då Trelle, Karl och Jarl ätterna, eller kasterna. Så Trell, det är det vi kallar för slavar nu. Alltså. Men var du en Trell så du kunde bli fri om du faktiskt gjorde något modigt till exempel. Om det var i ett slag. För trällar slogs också, till exempel om du sprang förbi den främsta linjen, för det var ju den farligaste, så sprang du förbi där så blev du en fri man direkt.
Och sen blev du kanske ihjälslagen direkt efter. Men då visade du mod. Var du karl och sprang förbi, då blev du jarl. Alltså. Då kom du upp i samhällsklassen så att man och till exempel, alltså, vi säger ju drottning nu, och innan så sa man ju, så var ju ledaren det är drotten, alltså så drotten är egentligen drottningens man, så man använder begrepp som utgår från att kvinnan är mäktig också, och man har också det, de flesta till exempel, om vi tar från, man har inte begreppet oäkta barn, alltså att, oavsett om man får barn inom eller utanför äktenskapet så har de lika stor arvsrätt, och de flesta norska vikingakungar på 900-talet och 1000-talet är det vi kallar nu oäkta barn. Alltså, men man gjorde inte den distinktionen på vikingtiden. Under den norrøne religionens tro på Thor og Odin, Frey og Freya, og i den ville nordiske naturen, oppstod altså den fryktløse og internasjonalt ekspansive vikingekulturen. Det er lett å se for seg vikingeskipene til Harald Hårfagre og de rå krigerne som seilet inn og ut av disse massive fjordene med ambisjoner om å herske i Norge og Norden og legge fremmede land under seg. For noe av det som vi jo synes er så fascinerende med vikingetiden i dag, det er jo nettopp det at det var en kultur hvor vi ekspanderte som nordboere så internasjonalt, og vi hadde en fryktløshet med oss. Vi synes noen ganger i dag at problemet i dag er at vi er blitt en fryktkultur. Konsensusorientert, vi er redde for alle, vi er redde for alt. Vi skal liksom smile, og vi regner med at alle problemer skal løse seg i samfunnet, bare vi smiler lenge nok. Men, og derfor er vi fascinerte av hva var det ved vikingekulturen, og jeg tenker kanskje mest åndelig. Altså, hva var det med vikingekulturen? Hvordan påvirket den norrøne troen vikingekulturen? Ja, precis. Alltså, for der kan man se liksom, altså, at det der som gjorde mulig att den vikingexpansionen, det var ju skipen, vikingaskipen. Alltså, i Norden hade man utvecklat de mest aerodynamiska tekniska skeppen för sin tid. Så man kunde både åka över djupt hav och på åar, alltså floder. Så man hade den teknologiska möjligheten i och med att man hade den bästa farkosten. Så vi hade skeppen, och sen så var man inte, som du säger, man hade en upptäckarglädje, alltså, så man var inte rädd. Om man åkte till ett annat land så var man inte liksom kanske så stackarsakt och tänkte hur ska vi klara det här, utan man åkte dit. Så antingen så var man utforskare, handlade, eller så härjade man. Alltså, man hade många möjligheter. Och vi har ju också Valhall. Och det var ju något av detta med att när en kriger död i kamp
Og det kan vi jo se litt av de samme trendene i Midtøsten-kulturer i dag. Altså når en kriger døde i kamp, så gikk han altså rett til Valhall. Nei, det gjorde han det. Nei, han gjorde ikke det. Nei, om du dog i strid, så kom du ikke nødvendigvis til Valhall. Det var de beste krigerne. Så valkyrierne valgte ut de beste krigerne. De kom til Valhall, men når de kom til Valhall så hadde Frøya retten å velge ut hälften av männen. Så de fikk komme til kvinnerne, liksom. Och sen andra hälften fick Odin i Valhalla. Och i Valhalla där var det ju som typ en hövdingliv, alltså sånt att då slogs man, man tränade, man övade för Ragnarök alltså. Ragnarök. Ordet betyder gudarnas skepnad. Det var betegnelsen på världens ände där gudarna skulle dö i ett ändligt och avgörande slag. Deretter skulle jorden brenne opp og gjennomstå i en ny form. Den sista striden där gudarna skulle dö, så att krigarna delade samma skepne som gudarna. Så man tränade och sen så kom man till Valhall och så spiste man svinekött och drack mjöd. Och det gjorde man varje dag och förberedde sig för den sista striden. Så att det var ju också den verkligheten som man hade. Så Valhall-myten är en krigarideologi. Det fanns flera dödsriken. Om du blev sjuk kunde du hamna i hel. Om du drucknade kan du hamna hos Ran och Äger. Alltså, det är ju sånt att vikingarna försökte aldrig föra in sin religion. Det var inget man blandade sig. Lagar, moral, kodex, det var viktigt. Men att, det handlar ju om att om man uppför sig. Det var ju att vikingarna behövde ju ha ett skäl till att förklara varför kan de bästa krigarna också stupa i strid. Det sker ju också. Men då var det valkyrierna som hade valt ut dem. Då förstod de. Och man hade också sett att man dog. Alltså, till exempel om man blev ihjälslagen och man föll framåt. Så var det väldigt bra. För då hade du din kraft gick framåt så du attackerade. Men om du till exempel föll bakåt så var det tecken på att du hade börjat gå bakåt. Det kallas som att man gick på hälarna, man hade börjat fly. Då hade man inte rätt att hämnas den personen. Så att också i strid, att dö i strid, det var ju en naturlig sak för en krigare, en naturlig följd. Men om någon sa något dåligt ord om dem, de skrek som en, de var så fega, då hade man rätt att hämnas av blodsämnen. Ja. De drev också med blodting och jag förstår att det är blodoffer som offres till guden och att det blev spist ett slags måltid. Blå det en rituell renselse i blodtingen? I blodtingen hade man det man gjorde, alltså man dräpte ju dyren alltså och så drack man blodet, men sen så kokte man kokte köttet och det kallas för söda. Så när man söda så blev det väldigt mycket damp alltså, så då hade man den där typ såna spirituella rensningen. Nu har man ju sånt med svettehydda och sånt där, men vi hade ju bastu, badstuga, så det blev ju. När man sen kokte och den dampen, det var alltså en del av den spirituella renselsen och ceremonierna. Det är intressant, jag är ju religionshistoriker, och det är väldigt intressant att sammanligna religionerna för att se hur mycket felles material som egentligen är. Och jag är född i Afrika och känner ju igen blodting från Masaier. De gör ju akkurat det samma, dricker blodet, ikke sant? Nomadestammer i Afrika. Och något av detta med att dricka blodet har man ju också i kristendomen med Kristi blod. Så det är intressant det med blodtingen i förhåll till att det dyr må dø, og som da skal, og denne forestillingen hadde man også da i den gamle norrøne religionen, men de trodde også i likhet med afrikanere og veldig mange rundt i verden på trolldom og magi. Precis, ja. Så man hadde liksom, altså så at den delen, altså at man anvender seg av gallring till exempel. Gallring är alltså att vi har ordet gala, alltså hanen gala, och
göken, gol. Alltså det är en slags, man hade två olika alltså huvudformer av magi. Det var gallring och sejd. Sejd är mer alltså ett transtillstånd där man mottar syner eller uppdrag. Men gallring är mycket mer direkt, så det kan man använda mycket mer i strid. Alltså, trolldom är ju sånt, det är ju gjort så att det är perfekt för att skada någon annan människa. Liksom. Alltså, så du vill säga förhäxelser? Alltså att man var aktiv deltagande i bruken av förhäxelser, ja, för att göra, ja, ting man, mot sina fiender? Precis, ja. Så man använde lyd. Så lyd, och sen kunde man då omvandla det som galler, kan också vara en grafisk symbol. Men man använde också trolldom, man använde så gallring, man använde runor både som skrifttecken men även som trolldom också. Man sajdade, man kunde komma in i transtillstånd. Alla de här sakerna gjorde att de följde sig starkare. Och runor, det är ju något de också drev med. Och jag syns det är intressant när man tänker på Odin. Ja. För vi förbinder Odin med som en krigergud, eller ustabil i humör och sånt. Men en av de tingene som ofta inte är känt är ju att Odin också var skaldenes gud, konstnärens gud, och att han då gav en ånd till skalden och skalden kvad. Precis, på ett vis. Och det samma har vi ju också i den gammeltestamentliga religionen med profeterna, alltså att Guds ånd kom över dem och de kvad. Ja. Så jag syns det ursprunget var ordet. Ja, och ursprunget var ordet, så vad är kort om vad runor är? Runor är ju alltså också, det är ju skrivtecken. Vi får inte glömma det, alltså det används ju till att omforma lyd till skrivtecken. Och nu är vi ju när runorna kommer då på 100-talet till Norden efter Kristus, så då är vi ju, alltså, då är vi en muntlig kultur, så vi kommer runorna, alltså de första 1000 åren som runorna finns, så lever vi i en muntlig kultur. Skaldekvänerna framförs muntligt, lagarna framförs muntligt, historien framförs muntligt. Så att vad man egentligen så vad behöver man runorna till? Så runorna var ju också för att man ville, man hade kunnat ta de latinska bokstäverna eller de grekiska rakt av. Men det har man inte gjort. Man valde sina egna tecken. Så det är i sig ett tecken på att man känner till att vi är nordbor. Vi har våra tecken. Vi har runor. Och runor betyder, förutom skrivtecken, det betyder hemlighet. Det betyder färdighet. Det betyder kunskap. Det betyder trolldom. Det betyder också ett förtroligt samtal. Vad är den gamla norröna fryktlösa kulturen är det du menar vi trenger och ha mer av i samhället idag? Som jag menar liksom. Mm-hmm. Ja, man hade inte behövt vara så konflikträdd. Man hade inte behövt vara så stark och sagt det. Världen är ju bättre när man är i fred. Alltså men fred uppnås ju också genom tuff. Alltså man måste kunna försvara sig. Man ska inte behöva vara så rädd. Men alltså, jag kan ju inte säga liksom vad den moderna människan är, så att man får lov att vara fredsälskande. Alltså, det är bra om man lever i ett samfund som fungerar. Men om det är någon som kommer och gör intrång, alltså försöker pådula alltså sina idéer, så har man ju rätt att säga liksom, nej, detta strider mot våra normer. Detta strider mot vår moralkodex, alltså detta strider mot våra lagar. Alltså man har den rätten har man ju att säga liksom. Och det kanske jag saknar i dagens samfund.